Hejsan gott folk, då är vi måndagen den 20.2.2023. Hur kan rimliga krav anses vara uttryck för rasism? Märta Stenevik skriver på Twitter att politiker ens kommer på tanken att föreslå att patientavgift ska baseras på etnicitet och liv värderas olika i vården är så sjukt att det knappast finns ord. Eller förresten, det finns ju det. Rasism. Rasism är ordet för det här förslaget. SvD.se. M och SD i Stockholm. 500 kronor för tolk i vården. SvD. Tidöavtalet. Att begränsa rätten till tolkhjälp dröjer, tyvärr, säger jag då. Men i Stockholm vill Moderaterna och Sverigedemokraterna ha en tolkavgift i sjukvården på 500 kronor. Hur kan det vara rasism att kräva att de som kommer hit inom en rimlig tid lär sig svenska språket och blir självförsörjande? Hit, och det undrar jag också. Hittills har vi i många fall behandlat asylinvandrare som om de vore små barn utan eget ansvar. Vägrar man lära sig svenska språket anser jag att man inte ska ha rätt att, till tolk eller annat. Det säger jag också. Läste för några dagar sedan att hälften hade hoppat av SFI, alltså svenska för invandrare. Avslutar det den skattefinansierade språkutbildningen utan att fullgöra vad som krävs för att ha fullgjort utbildningen, anser jag inte att det ska ha en krona i bidrag, då är det enkel biljett ut från Sverige som gäller. Och det säger Ulf. Antagligen anser en del att även detta är rasism. Det bjuder jag på, säger han då. Att behandla fullvuxna individer som små barn eller förståndshandikappade, om det inte är det enligt mig rasism. Att det ställer rimliga krav, har varken med rasism, diskriminering eller islamofobi att göra. Text Ulf Möller. Och det här har jag också fått lov att läsa ifrån honom. Och tack Ulf för att jag fick lov till detta. Jag hoppas att jag får göra det i fortsättningen också. Med din tillåtelse. Okej. Så här säger jag. När ni är ute och kör. Så låt buset köra förbi. Om ni råkar köra bil. Om ni ska upp genom landet eller ner genom landet eller var ni än ska. Släpp förbi dem så kommer ni säkert hem eller dit ni ska levandes. Och likadant är det när ni går över en gata i en stad eller var ni befinner. Ett mindre stad eller vad som helst. Se er noga för så ni kommer över levande ordentligt. Det är mycket bättre. Ni har det inte så bråttom. Och det gäller likadant på landsbygden givetvis. Sen vill jag säga tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis, och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då! Hej då!